Tja, det var Tony från Bitmincast här igen. Idag ska vi binda, fortsätta på fiskmönstret. Och vi ska binda en liten enkel baitfish. Den är helt grym. Rör sig jättefint i vattnet. Grymt hållbar fluga. Och vi har fåtal billiga material även till denna fisken. Häng med här så får ni se vad jag gör. Vi börjar med en krok. Det här är en krok från Partridge. Som heter Attitude Extra. Relativt kortskaftad krok. Rejält gap. Bra gods och sjukt stark och sjukt vass. Vi börjar med, jag kör vit bindtråd här. Det här spelar inte så stor roll vad man har för bindtråd. Som ni ser så kommer jag bara köra binda allting i främre delen av krokskaftet. Till det här då så var det craft för jag kommer köra i oliv och i vitt. Och sen kommer jag även ha lite crystal flash. Bara för att få till glitter i flugan. Börja med den vita givetvis. Bind klipper ut en hyfsad bunt. Ni som har kikat, jag backar lite här. Ni som har kikat på tidigare bindvideos vet vad jag brukar rekommendera. Ta en bunt som känns bra. Halvera. Så har ni ganska bra med material. Craftfur är ju typ av alltså en syntetisk päls som man använder och använt i textilindustrin väldigt länge. Klipper av och sen så rycker vi liksom bort underrullen. Man får så här. Den här kan man ju spara och göra dubbing av om man vill. Jag brukar bara kasta den. Håll ganska långt bak på den här bunten och dra av så att dubbing eller underrullen här bygger lite volym och vi vill inte ha så mycket volym på den här flugan. Kolla spetsarna, vi får dem fin taperad. Jag vill nog rycka av de längsta stråna. De fångar jag bara upp igen och lägger så att de blir ungefär lika långa som de andra. Så ungefär. Kanske lite för tjockt så jag fortsätter rycka bort underrull och de kortare stråna. Det är bra att göra det för de korta stråna de brukar jävlas med sen när man ska börja limma. Nu är jag ganska nöjd här. Jag måttar ut så att jag får den längden jag vill ha på det. Och det var ju precis det jag nöpp till med fingrarna. Vänder alltihop upp och ner och sen så skiftar jag. Så att spetsarna pekar framåt istället. Nyper fast materialet och så lägger jag det på undersidan av krokskaftet. Och verkligen se till så att det ligger på undersidan. Så man inte liksom, nu när man drar åt med tråden här så sprider det ut sig. Jag vill ha det så att det liksom verkligen är på undersidan. Lägger några trådvarv bakåt för att säkra materialet. Ska bara hitta en sax. Hade vi där. De här stumparna kan man ju, om man vill, bara låta peka bakåt och binda dem. Då får man mer volym på flugan. Och jag vill som sagt ha en ganska slank, typ en tobis eller någonting. Så där. Nu sitter materialet där det ska. Kan vi bara vända kroken. Nu, som ni ser här så har jag inte bundit hela vägen till krokögat. Och det finns en anledning till det. Det är oftast jävligt svårt att binda in bägge delarna på precis samma plats. Jag brukar alltid göra så här att jag sparar lite plats. Så att jag sen när jag har bundit in den olivfärgade. Så jag har precis klippt ut samma här. Ta tag i spetsarna. Och dra ut underrullen. Kolla så vi får en fin schysst tapering på vingen.
Vi har lite strån som kommer bråka med oss, så de tar vi bort. Sådär. Ja, det är lite pill, men slutresultatet blir bra om man gör grundgörat så. Så. Vi vänder på den. Nu behöver vi inte måtta bakåt, utan nu jämför vi bara med det vita. Så vill jag ju göra vingen, den olivfärgade vingen, lite längre än den vita. Så det är bara att måtta. Där ungefär. Om ni ser så är det olivfärgade lite längre än det vita. Det här vill vi ha på ovansidan av krokskaftet, så vi lägger ett löst varv. Eller två lösa varv blev det ju. Binder in bakåt. Klipper vi av överskottet och kastar det. Och nu så gör vi samma sak. Fångar vi bägge buntarna. Pressar mellan tumme och pekfinger. Så att vi har den vita bunten ner till och den olivfärgade bunten upp till. Så lägger vi bara ett gäng lösa valv. Och nu blir det så att bägge buntarna blir inbundna på precis samma ställe. Ska man göra det här i blindo så kan man få att den ena bunten binds in lite längre fram än den andra. Det är egentligen inte så där fasligt farligt. Flugan kommer fiska bra ändå. Jag lägger lite superlim. Jag vill ha en mer hållbar fluga, men också för att jag kommer inte att göra någon whip finish eller någonting. Innan vi viker bak allt material här nu så tar jag några strån med Crystal Flash. Lägger dem så de blir ungefär lika långa som den olivgröna på ovansidan. Sen binder jag bara in dem i limmet här. Och nu när vi har haft blött lim på så kommer tråden att nypa. Sen ska vi limma den här flugan så att, med UV-lim. Så att det kommer inte att... Ja, nu lossade lite. Två trådvarv lossade. Men vi är färdiga med bindandet. Vi kan bara klippa bort den här lilla stumpen. Så. Nu fångar vi upp vårt olivfärgade kraftfur. Viker den bakåt bara så. Tar vi den vita. Och viker det bakåt också. Försöker få till så att det lägger sig jämnt om var sida av krokböjen här. Så. Nu nyper vi fast. Jag brukar vilja ha en ganska smal profil nerifrån, men med lite volym upp så. Så jag brukar nypa mellan pekfinger och tumme. Så från sidan så att säga. Vill man ha en fluga som har mer profil nerifrån uppifrån så kan man ju nypa åt andra hållet. Men jag gör så här. Och här ser ni att det sticker fram lite kortare hårstrån, så det eller syntethår, men det gör inte så mycket. Så när vi är nöjda liksom med vår profil, vi kan liksom titta på bägge sidorna så att det är hyfsat jämn fördelning av vit och oliv. Jobba liksom med att gnida materialet fram och tillbaka mellan tumme och pekfinger. Så ungefär. Jag är nöjd, jag har massa hår som sticker fram, men det gör ingenting. Jag tar mitt UV-lim. Jag kör RaidZap, det här är det tunna. Jag knuffar inte ut något lim, utan jag bara tar, för ofta så hamnar det lite lim på pipen när man har jobbat med det. Så jag bara tar och liksom lägger den och ena torkar av den. Ena är göteborgskt, jag vet inte riktigt hur jag ska översätta det, men jag liksom bara torkar av den på materialet så här. Lyser lite med UV-lampan, härdar.
Nu får jag ju lite mer styrsel på det olivfärgade. Det vita är ju fortfarande obearbetat så att säga. Men vi gör samma sak där. Fångar upp det vita. Får med så mycket hårstrån som möjligt. Kollar så att det liksom ligger bra mot på var sida om krokböjen. Jag vill nog flytta över några hårstrån på andra sidan här, så jag bara tar en nål eller dubbingnål eller vad som helst. Flyttar över dem. Och givetvis så fick jag ju med hår som skulle vara på andra sidan. Så då flyttar vi tillbaka dem. Så ungefär. Som sagt, försök att få med så många som möjligt. Är det några som bråkar så skiter de. Torkar vi av våra lilla dubbingpip här. På det sättet så stryker vi tillbaka kraftfören. Så den blir lite mer lättbearbetad sen när vi ska limma på allvar. Och så härdar vi. Nu har vi liksom kraftfur som är mer samarbetsvillig. Flugan är inte färdiglimmad än på ett tag, men nu kan vi liksom jobba. Fångar vi upp materialet, fördelar det så att det liksom ligger bra över hela. Kolla profilen. Så, jag är nöjd med profilen på den här. Det var inte alls, jag hade lite material som bråkade. Nu. Här kan man välja om man vill att vingen ska peka uppåt, den ska peka neråt. Men jag brukar ju försöka ha liksom längs med krokskaftet, för det är snyggast så. Nu kan man skicka på en liten droppe ulim längst fram. Som man sen bara smetar ut bakåt. Jag brukar ta en sida i taget här för att liksom, då kan jag liksom jobba in UV-limmet i materialet. När jag är nöjd där så bara härdar jag lite snabbt. Och ju mindre UV-lim man har, desto mer snabbare härdar det också. Så att det är ju tips att jobba med mindre mängder och göra det fler gånger istället. Nu är härdat, nu kan jag släppa och nu har jag liksom en färdig profil på den sidan. Jag gör bara samma sak på andra. Lägger min lilla droppe längst fram. Och sen så smetar jag ut den bakåt. När man jobbar med lite mindre mängd UV-lim så går det att styra materialet fastän man har haft på UV-lim och härdat och har haft det. Så, som sagt, jag rekommenderar verkligen att man tar det lite lugnt först. Slutresultatet blir oftast snyggare så här. Om man inte är jävligt van. Nu har jag en bra profil på min fluga. Jag ser här att jag har lyckats trycka upp lite material. Så nu kan man liksom jobba med materialet och liksom placera det där man vill. Så där var det dags för ögon. Jag kör vanliga billiga. De här är nog till och med från Kina. Dock inget coronavirus på. När jag binder såna här fiskimitationer så brukar jag lägga ögonen ganska långt bak. Eller ganska långt, men någon centimeter bakom krokögat. Det här är tänkt att det ska bli en föreställt lite tobisyngel. Och tobisen har ju, som ni kanske vet, inte ögonen allra längst fram som vi flygbindare har en liten försmak för att placera dem. Så, som ni ser, jag har en god centimeter fram till krokögat och det är väl ungefär där jag vill ha ögonen. Kolla placeringen på dem så att de liksom är hyfsat rätt. Sen brukar jag bara göra så att jag tar
lite UV-lim, lägger liksom ovanpå ögat och så smetar ut det liksom runt om. Nu kan man justera ögonplacering om man känner för det. Man kan jobba ganska mycket och lugnt med det. Händer ingenting förrän man trycker dit lite UV-ljus. Nu härdar liksom ögat fast på kroppen i det här UV-ljuset, så att nu far det ingenstans. Så är det samma sak på andra sidan. Nu ser jag att jag lyckas flytta det bakre ögat lite. Eller ögat som jag har hit av mig flyttade jag bakåt, så att jag gör så med andra ögat också. Lägger lite UV-lim på. Kolla placeringen så att den är okej. Hade jag på lite mer UV-lim än jag hade på andra sidan, så jag smetar ut det lite extra. Så ungefär. Skicka på UV-ljus. Härda det här. Nu sitter ögonen bombsäkert. Sen är det bara att dra på UV-lim här och härda. Men jag vill ha en liten huggpunkt. Så jag kommer använda RateZap Flex Röd. Vänder alltihop upp och ner. Skakar flaskan lite. Och det är samma sak här med det röda, att man liksom kan lägga mindre UV-lim i taget. Och fler gånger om man vill. När man har lagt på UV-limmet och så nöjd med placeringen, så tycker jag det är lite lättare att faktiskt bara vända flugan rätt. Så att inte det börjar rinna in mellan ögonen och sånt där. Här underifrån. Ett bra tips också, liksom lys med lampan bortifrån så ni inte lyser in massa farligt UV-ljus i ögonen. Eller ha på er skyddsglasögon eller någonting. Drar vi på en liten sträng till. Jag vill ha ganska mycket rött här, för jag gillar när mina flugor har huggpunkter. Man kan jobba liksom ganska långt bak på flugan också. Det är en jättefördel att ha ett roterande städ. Så, för då kan man ju rotera så att ljuset träffar där det ska. Så, nu ska vi bara kota huvudet. Och så lägga ett lager med UV-lim över och skydda alltihop ordentligt. Och nu kan man ju ta på lite mer UV-lim. Trycka sönder luftbubblor som åker med. Men något som är bra att tänka på när man jobbar med craft för, eller vilka mjuka material man än gör och binder in dem som vingar, det är att craft för kan lägga sig runt krokböjen. Och ett sätt att minska de gångerna, för man kommer aldrig ifrån det riktigt, men ett sätt att minimera det är att dra ut. Nu har vi ju krokböjen precis där. Det har dragit ut limmet lite längre bak än vad krokböjen är. Då gör vi bara på samma sätt, att vi liksom smetar ut det och låter det sjunka in i materialet så att det hamnar, ja, i alla fall till krokböjen. Nu fick jag med ett hårstrå som syntet hår. Det gör inget, vi bara rycker av dem. När vi är nöjda, lägger vi från flaskan, roterar flugan lite,
har inget roterande städ, så jobba stegvis med mindre mängd UV-lim. Men jag roterar så här, så lägger sig det här tunna UV-limmet som ett jämnt lager. Sen skickar jag på UV-ljus under tiden jag roterar. Nu har det liksom stelnat så pass att jag kan rotera långsammare och verkligen se till så allt UV-lim härdar ordentligt. Jag kan rycka bort sånt UV-lim eller sådana strån som har lagt sig snett. Så, det var ett lager. Nu vill jag ha, ni ser, jag vet inte om ni ser det här, men min röda huggpunkt, den liksom går ner som en liten säck här. Så att jag ska bara lägga lite UV-lim här fram för att få en, ifall jag nu skulle råka på en havsöring som är lite matkritisk och inte tycker att det ska vara ojämnt limmat, så lägger jag på lite UV-lim här för att minimera den lilla säckfunktionen eller vad varianten där. Här där. Så. Nu är ju flugan egentligen klar. Som ni ser här så böjer sig vingen efter krokskaftet. Och det är precis det jag vill ha, just för att slippa det här när det liksom lägger sig där, så måste man trassla upp och ha sig. Men allt ligger inte helt jämnt, eller huvudet är inte helt jämnt. Jag har till och med en droppe här som fångar upp ett hårstrå. Peta bort det stråk bara. Så. Lägger vi ett tunt lager över hela huvudet igen. Och bara smetar och ser till så att vi har lim över alltihop. Trycker inte ut något lim nu, utan jag bara använder spetsen på min limflaska för att smeta ut limmet. Ska ni binda baitfishflugor så kan jag bara visa om det syns här, men jag har lite limrester kvar på spetsen här. Behåll dem där så kan ni ha det till att liksom torka av på nästa baitfish. Så roterar vi. När man gör så här så får man ett ganska gott hum om när det ligger hyfsat jämnt. Som sagt, har vi inga extrema Michelin-kritiker till havsöringar så kommer inte det att spela någon större roll. Men oftast är flugfiskare mer kritiska. Så jag var bara här där. Håll ljuset borta från ögonen. Sen så bara minskar vi hastigheten på roteringen och härdar. Så. Det var dagens fluga. Också lättbunden fluga. Förhållandevis billigt material. Som räcker till riktigt, riktigt många flugor. Den här flugan är grym när tobisen går till. Så att binda upp ett gäng sådana här och ut på kusten snart. Nu har vi bara en månad kvar, lite drygt. Och det ska bli så skönt. Ha det gött så länge, så syns vi nästa gång.